Har du också drömt om att bo i ett icke osynligt, osynligt hus mitt ute i öknen? Ja men grattis! Vet ni vad? Man kan köpa ett sådant nu, mitt ute i öknen, för bara 187 miljoner 731 900 kronor. Det är som taget! Ja men vad väntar du på? Det är väl dags att slå till? Jag inte kommer vi bli yngre väl? Vem har inte önskat sig 22-vånings höghus, vält ner på sidan, lagt i grus? Ja, det bästa är ju inte bara att det ligger i grusen. Där är inga grannar så långt ögonen kan nå. Så alla ni ensamvargar, ni får äntligen lugn och ro mitt ute i ingenstans i ert icke osynliga, osynliga hus. Titta! Blä! Öh! Var fan ska jag ha varorna i mitt kök någonstans? Det här är förfärligt! Vad ska hänga grejerna i takbalkarna! <laughs> titta! Titta, de har satt vitvarorna på ett litet glasbord. Mm, det är bara en miljon där ser jag. Nu ska jag spela R-gitar och visa varför jag är proffs till det. Men, du där är ju en riktig gitarr. det... Ja, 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 det är det ju. jag... Det såg jag ju inte. Den är så osynlig. Precis som huset! Sjukt! Titta vilket sovrum! Det är helt otroligt, man kan bara vakna på morgonen och titta ut och se det fantastiska sten! Titta älskling! Sten! Idag igen! Är ja, det... Var är du förresten? Ja, jag, jag är ju singel ju. Men när man trodde att charmen hade överträffat allt i världen, ja då hade man ju såklart fel. För här kan man ju få nu duscha framför sin partner varenda gång man vaknar. Det är ju helt absurt efterblivet. Låt mig vara i fred! Jag vill duscha i fred! Kan man få göra det? George? Har, är det ditt runkiga papper du har lagt här igen? Eh, äh, man slänger faktiskt det i soptunnan. Det har vi sagt. Hur fick du det så skrynkligt? Well, är ändå så tungt. Jag förstår ingenting. jag lägger tillbaka den då. Nej men titta, där står han ju! Mitt i sitt ofärdiga IKEA-badrum och bara väntar på resten av varorna ska trilla in från himlen. Alltså det här är så jävla dumt. Detta får verkligen en ökenmacka av 10 piss. Nej, tänk inte på mig. Jag står här och tittar på sten hela dagarna. Men nu är det dags att titta på det osynliga huset. Genom att låta det bli mörkt utomhus. Och sen göra allt för att det inte ska vara osynligt längre. Genom att låta hela huset tändas som en jävla diskolampa. Man kan ju inte se det längre. Insane! Jag ska inte ljuga, jag måste ju vara lite schysst också. Det har en viss charm nu när det är mörkt och det lyser upp så snyggt och det ser lite, det ser lite tufft ut ändå. Så vad fan heter det det osynliga huset för då va? Titta! Nu du bara vi slutet live. Där satt den! Mina damer och herrar, jag hoppas ni haft det skojigt här ute eh, vid huset. Man kan knappt se det nu här i mörkret. Eh, har man tur så kan man se det och mycket noga. Nu ska jag snart åka hem och ta en kopp kaffe, men först ska jag gå bak här och pissa eh, och sen så hoppas jag att vi ses eh, längre fram i livet. Eh, sköt om er och... Det var inte längre. Det blir skitbra. Jag behåller det. Tack för att ni tittar.